Nu ska vi åka till, vad heter det? Typ Kid Tech? Hette det så? Krille? Nej, vad heter det då? Toy Tech? Just det, vi ska åka till Toy Tech. Så heter det. Nu ska vi se, nu kommer vi till en rondell till, Alfons. Tjoho! Men då kommer vi fram snabbare, eller hur? Ja. Titta, det var rätt här till och med. Jag fattar inte vart jag ska stanna, men... Jag har ingen aning. Vart fan är rödlyset? Jag är inte fått upp att köra. Mamma, fattar ingenting. Nu fan, vart det grönt? Oh. Okej, okay, jag kanske är lite värdelös på att köra i städer jag inte hittar. Men det är fan svårt. Nej, du har inte gått på körskola, men det har ju mamma gjort och du ser ju hur jag kör. Så det är ju ingen garanti att man blir duktig på att köra bil för att man har gått på körskola, Alfons. They see me rolling, they hating. För du vet, det är inte många som vet om att man måste blinka ut ur en rondell. En sån enkel grej, ingen jävel kan klara av det tydligen. Men det är bra Ines, det är bra att du blinkar. Blink, blink. Ja. Nu ska vi se om vi hittar något Toy Tech. Kolla, här står det. Här står det en skylt. Var det en kanske. Nu ser det ut som vi är framme, va, Alfons? Oj, kolla, det är de här Mr. & Mrs. Potato Head från Toy Story. Ja, ja. Nej, kolla så här. Så här ska vi. Vi ska det inte vara så här. Visst. Då har ni en arm i örat. Ja. Oj! Det här måste ju vara en jättegammal leksak. Jag känner inte igen den här, jag är ändå 2009. Nu har vi kommit till grejerna som jag känner igen. Ritplattor, båda två. Har jag ritat på när jag var liten. Och så det här fiskespelet. Det här skulle ju Alfons och Ines älska nu. Undrar om det finns att köpa såna här nu. Åh, en Furby. Hur många kommer ihåg Furby? Upp min hand. Eller den här, när man skulle skjuta de där fåglarna. Mm. Det var det här Nike gjorde innan de började med skor och diverse prylar. Haha. Det är snart. Vad ska du säga? Oj! Man kan ju pyssla sina egna grejer också. Så nu ska vi se om pysslet klarar av att flyga. Får du upp den? Nej! Det är ett nytt försök. Jag spelade aldrig något slut idag, men jag tänkte bara vinka bye bye, ses en annan dag.